En av höjdpunkterna under min semesterresa i somras var Norrbottens järnvägsmuseum, Malmbanans vänner, i Karlsvikshyttan utanför Luleå. Mycket sevärt både inomhus och utomhus. Jag har satt ihop ett litet bildspel där jag tänkte låta bilderna tala. Även utanför kunde man gå ganska länge och titta och ändå se något nytt för varje varv man tog. Thank you.
Ett stort tack till Malmbanans vänner, Norrbottens järnvägsmuseum och alla ni tittare. Hoppas ni ser mina andra filmer också. Adjö!